Början, slutet. Börjorna, sluten. Kortvariga som kvisthål utspridda över jordklotet. En glesbygds dimma, ur vilken landskapet framträder, fläckvis. 10 meter skogsbryn, betande får, en stram buske, belyst bakifrån av den disiga solen som i ett kyrkfönster. Vägens ena och andra ände närmar sig från varsitt håll. Jag är den expanderande mittrosen, till sist den sfär vars centrum är överallt, men vars omkrets är ingenstans. Du som sjunger bokstäverna tillbaka ned i jorden, samla mitt hjärtas strålar i din mun. En albansk kvinna har satt eld på sig själv utanför ICA Maxi. Sitter på en bänk och brinner medan författarna till antologin Ringaktningens ABC samlas hos förläggaren för att motta sina honorar. Kvinnans ena arm och sjalett brinner kraftigt. Armen är redan svart. Jag har ingen hink och inget vatten. Men vill hon ens bli släckt? Hon bara sitter där och brinner ensam på bänken, lite sned i ryggen. Du som sjunger bokstäverna tillbaka ned i jorden. Är det här min sista egna säng? Den plats där jag ska andas ut och sedan inte andas in. Som att sitta blickstilla på en 100 meter hög stol och stirra på armstödet. En oändligt utdragen massförstörelse koncentrerad till en enda punkt. Fingret som rör vid lakanet, hälen där den ligger i sin döda hud, medan blinkningarna pågår i realtid. Du som avnamnar mitt ansikte till sömns, andas i min mun.